Varför tycker du att man ska rösta till EP-valet den 7 juni? Det är ekonomisk kris just nu, massarbetslöshet som framförallt drabbar den unga generationen. Nu behövs det en handlingskraftig politik som tror på de möjligheter vi har framöver. Både att skapa fler jobb men också ge trygghet för människor i svåra tider. Vad är det som gör att Åsa Westlund är den bästa socialdemokratiska kandidaten i EP-valet? Åsa kämpar för de ungas intressen, men hon kämpar också för en stark och bra miljöpolitik, och hon driver frågor för rättvisa, fler jobb och trygghet på arbetsmarknaden. Vad är det som gör att Åsa Westlund är de ungas kandidat i EP-valet? Hon brinner för det som är viktigt för den unga generationen, både miljöfrågorna och fler jobb. Hon ser hur det hänger ihop. Satsningar på en bättre miljö kan ge fler jobb i framtiden. Därför är Åsa den bästa kandidaten för den unga generationen.